alla de här alla dilöpningar vi hinner få med i sändningen på banan. Nu löps ännu 3000 meter damer här alldeles strax, men det ryms inte med det loppet. Istället Ryga 75, det blir inget EM för Etelätalo. Det är personligt 75-85 och nära Chopra. Han avslutar för sin ljud vid Berlin-EM. Det heter